Ja, ljud, det så nekv. Det allt som händer runt om det. Och det att höra naturen och höra bäge, frien och larmen och folk som pratar i hinändan av husen och sådana. Ett sådant ting att vita göra att sätta dam och att man upplever världen på en måte. Så det att kunna höra tingene, det är alltid bra i maten du huxar på. Ganska särskilt för mig som musiker som till ljud som lukar som halta mig körande och driva det som jag gör så är det ju fantastiskt att kunna höra sig inte bättre. Det som ordentligt gör det att jag bestämmer mig för jag kan öronen. Det var att jag var begynt att gänga till yoga. Och jag lade mest till att jag var den enaste inne som inte har hört till något som kvart när yogaläraren säger. Yogalärare tar sig allt så väl jag späka lite. Ja, så andas det djupt ner på huden. Och då är man ständer här i hötten och hör inte vad han säger. Då, så armar vi det och ett lagt sig ner och tusen ända hötten. Så ta var det att jag ordentligt fann ut av att okej. Jag hör släckne, jag hör ju inte mot att linjen in här. Så ta för jag kan ordna. Utan att du huxar om att du inte hör väl så träcker du det åter till du hör inte ordentligt kvart samtalen går ut på. Och du missar kötttrajen. Och jag var färdig att göra det länge sedan. Ja, så att det är väldigt ofta att jag sett samma vid näkom folk och där näkom som pratar om sen så missade jag trajen kvart jag var det pratade om. Så fick jag veta att jag kunde få höra till så helt det var en latte att få veta att man kunde få några hjälp då ett också hjälptål. Arne fick höra till ta hem och så mynt att det var sort omöjligt näkat och ett bara som går med folk och det kunde inte gå med vi är som var tonlagare och allt det här men ta så fick jag höra till ta här är god det är så lite dimsor och jag går till inte pass. Och det är bara fantastiskt. Hvis du hører det sin drittla, hvor ikke lykke få en sort cool høretel. Det er så fekt at ta og kort og ut, ta var det altså en fantastisk opplevelse. Jeg knappt høre verden. Altså det føles det akkurat som at jeg hørte knappt det. Jeg hørte fuglene skinja, jeg hørte larmen fra bønnen, jeg hørte øsene, på omkring mat hørte jeg øsene tøknene och det blev liksom ja, det var en latte. Rent så är tonlagarliga för mig som tonlagare så är det ösn sånt. Här är hörnen allt avgörande till att jag hör vad gång för sig. Och det är ganska särskilt vi klassisk tonlagare tar ju allt akustiskt och du hör ljuden härifrån som det kommer faktiskt av paddlen du vet inte. Då har du inte några framför det som styrker ljudet. Och det är särskilt att jag har vid det mest i att höra till hjälper mig väldigt väl. Att höra. Alla de fina detaljerna i tonlagen. Det förbättrar livskvaliteten. Och det är det just som är alltså det att man har möjlighet för att höra sig bättre så man kör nog väl.